Tjena och välkomna till Forza Horizon 3. Idag tänker jag att vi ska, jag bara kom på det här precis. Vi ska ta den här rackabajsen och så ska vi måla om den. Jag vet inte, vi har haft en röd typ hur länge som helst. Ska vi kunna testa en annan färg på det. Gul, svart är typ några dom jag tänker. Så vi kollar, vilka kollar, kanske finns en nice design eller någonting. Find new design, så vi kollar vad för andra. Den där var ju snygg. En Liberty Walk färg, det är fräscht, det är inte tokigt, det tycker jag om. Annars finns det, wow, den här ser ut faktiskt som Pagani. Monster, det finns, det här är inte jättenice. Helt okej den här svarta, den har kommit till guld. Den här designen var också snygg. Den var snygg alltså. Coola. Alltså, åh, den här är ju snygg. Jag vet inte, jag gillade första designen. Första designen gillade jag, eller typ den här rackaren alltså. När den här är typ samma, de var snygga. Vi kollar hur första ser ut, vi kollar hur den här ser ut på bilen. Får vi se hur det ser ut. Jag fett kul att måla om bilen liksom. Allt är lika nice här. Den är så bara, alltså en snygg Ferrari. Den är nog så snygg som den kan bli nu som den är röd. Jag kan inte säga något åt det. Utan den är perfekt, men även fast den är det så kul att testa något annat liksom. Det är tråkigt att bara köra same old hela tiden. Ska vi kolla in den ser ut nu då? Måste vi typ view car, hur gör vi det? Trycker på B så. Nej men nu åkte jag ut ur festivalen man. Ja, du får hoppas det ser ut, då får vi se hur det ser ut i verkligheten i alla fall. För nu är ni blå, ljusblå, babyblå. Det känns inte som Ferrari färg, man ser så rött eller gult som så här Ferrari. Alltså, det funkar väl? Det funkar, det ser coolt ut. Vi kör på det här ett tag. Och sen så tror vi kommer måla om någon annan rolig färg. Men det här funkar, det är cool Liberty Walk färg. Alltså det går inte att banga på det. Den är drifter och den här Ferrari, det är jäklar. Vad vi kör här i. Åh nej, ta det. Det vi ska göra i alla fall är att vi ska försöka känna om så mycket fans som bara möjligt. Så att vi kan, gud vad mycket pengar. Så att vi kan uppgradera vår festival. Vi har Open New Festival, står inte mycket man behöver för att öppna. Det står inte mycket fans vi, 29 430, så mycket fans vad vi behövde ja. Så vi går ut och gör saker som får oss fans. Vi får 8000 av det här då. Undiscovered PR-stund, vi kollar in det då. Så vi åker rätta vägen dit. Måste försöka så här, dra upp en cool skill chain på vägen då. Var uppe 13 000 där, tajma den här då. Vi får försöka dra upp något nytt då. Åker nu uppe i 1000. 1 och 2. 3 kommer jag inte tappa den här. Okej, där fick vi lite speed. Har vi en ner miss på det? Och så, nej det är läskigt, det är läskigt. Vi är uppe i 4000 strax. Och så lite wreckage på det där, paja lite, skyltar och sånt, allt är bra, great skill chain uppe i 6000. Åh nej, drift. Vi fick lite drift, jag vet inte om det var bra eller dåligt men, sideswipe, kom igen. Vi behöver, klara upp och köra förbi, vi behöver mer poäng. Wreckage, ja, okej, ner miss nu innan vi kommer upp i fart. Okej, nu börjar vi upp i fart, nu börjar vi bara få speed grejer. Nej, kom ihåg att vi får köra in i någonting som stoppar den här alltså, vi får inte, nej, där är väl, nej. Nej, vi fick den 40 000. Den stopp. Ah, jäkla skit. Vi fick en skill point i alla fall. Hur mycket har vi? Vi har en poäng redo. Kost. Earning you 10 more credits in rival events. Huge credit award 21 abyss. Men vi kör bounty driver tars. Det är asnice, ja. Det kör vi. When you see a bounty driver tar in free roam, challenge them to a head-to-head to win a big credit bonus. Sweet alltså. Okej, alltså så när vi ser en bounty driver tar i free mode så kan vi få skitstora pengar för att vinna över dem. Hur ser de ut då? De kanske har en liten logga över typ huvudet eller någonting antar jag. Fett nice ju. Då kör vi hårt då. Då drar vi vidare till PS. Jag ska bara passa på att mässa Regina snabbt. Och sen så kör vi vidare. Alltså jag lovar. Regina är en världsvis människa. Bara jag är så glad alltid. Oh my lordy. Rest in peace bilen. Vi gör en bucket list, ja vad roligt. Men vilken är det? Det är en extra bräda. Jag har ingen aning vilken bucket list det här är men jag hoppas det är nice. Nu hoppas jag. Vi ska bara pina brädan. Åh, vi levlade upp! Åh, speed for the prize! Oh my god, ja! Nej, vad händer? Skulle inte göra det? Social, vart var vi? Jag tryckte på Chris för att spin for a prize. Progress här. Wheel spin, vi kollar. Vad får vi pris? Vi kan vinna NSX, det var nice. Eller så vi 20 000. Det var lite tråkigt måste jag säga. Har vi någonting på social? Har vi hänt någonting? Message center?
Oh, drive tag, message, keep up to date. Hur mycket är 41 000, 41 000, 43 000, 2100 raids har fått 32 000, 42 raids har fått 31 000. Hur i helvete gör det här? You're not hired or fired from any five and fired from two festivals. Okej. Okej, ja men coolt. Gifts. Vi har fått en bil och en Ford Raptor. Ja men mina vänner, vi har fått två bilar. Vad snällt. Varför har vi fått det för? Jag har ingen aning, men jag tackar för det. Vad så, vi fick två bilar. Ja men tackar, tackar. Cool Ford Raptor liksom. Det är asnice, vi behöver en ny cool offroad bil. Okej, vad är det för, hoppas jag någon cool bara. Oh my lord, yes. Difficulty easy, men kolla monstertrucken. Jäklar, visst när vi kollade, vi såg förra avsnittet till. Shit, vad nice. Vi kör, hörni. Vi kör. Baldwin Trophy Truck, just det, Trophy Truck. Så jäklar det heter. 800 hästkrafter. Det är insane. Kolla på den. Toyota, alltså. Vi kör, hörni, vi kör. Show off ultimate air skills. Det är bara att börja. Det är bara att köra, hörni. Det här är typ bästa någonsin. Det är typ bästa någonsin. Vi gasar. Vi ska air skills, alltså. Där borde vi få den, eller? Okej, så vi ska bara hoppa i luften på 2 minuter på oss. Okej. Det låter som liksom en 10 stycken. Det är ju rätt mycket. Eller bara jag. Blir det där en? Ja, det där är 2. Okej, men vi kanske inte måste åka på rampen. Kan, istället som, nej, så. Okej, så vi behöver hoppa runt. Vi behöver bara studsa och köra sånt. Jag trodde först vi var tvungna att åka på 4. Ja, men det här har vi, mina vänner. Jag trodde först vi var tvungna att åka på ramper och skit. Men vi kunde bara... Man kan sitta på såna här sanddynor och sånt. Och det finns ju de här båtarna man kan rampa av om man vill liksom. Men... Ja, men nice. 5 stycken redan. Det går framåt. Ja, det gick att trade dem där. Nice. Här kanske vi får... Nej, där fick vi inte än. Vi behöver mer flyg. Här framme kan vi studsa. Här borde det gå. Hoppas inte krocka in den här. Woho! Där borde vi få den! Nice. Vi har 6 nu. Nej, vänta. Vad sa precis? vi har 6 stycken. Okej, kan vi gasa? Alltså det är så fult och lamporna är påklistrade. Jag hatar det. Alltså det ser så fult ut. Det värsta är de gör i så här budgetspel liksom. Så bara har de inte råd att fixa lampor och bara klistra på dem. Nej, men det är ingen som kommer märka. Nu är det dock menat att vara så fult. Det ser bara inte jättesnyggt ut alltså. Okej, vi har 1:38 på oss kvar. Inte jättemycket tid. Vi har bara en mer än hälften liksom. Så att, ska vi ta för kanske? Den borde vi få en till va? Där fick vi en till. Nice. Vart har vi? Oj! Ja men nej. Ja, man kan ju göra det på bättre sätt än vi, jag känner jag dock. Vi tar där borta Divensus så som har varit många. Vi tar den här först, det här är nog garanterat alltså. Ja, det okej, garanterat, då har vi några till här vi borde få. Så vi tar lite fart, 2 till behöver vi. Det börjar regna, läskigt. Kan vi få den här då? 1 minut kvar. Nej, där fick vi ingen studs. Vi behöver mer luft. Här fram, här på den här kullen borde du kunna sluta. Det här är en bra kullstuts alltså. Här händer den, det är där, kom igen. Ni åttan, och där ligger jag, känner mig inte lika kaxig längre. Jag kände mig skitkaxig innan, men 8. Nej. This don't feel no good, här och här och kom igen. 9, okej, en till på 30 sekunder, vi borde palla det va. Kom igen, här då. Kan vi, vi kommer aldrig få den här. Vi behöver fart. Kom igen, en till, varför det går så dåligt. Här, kom igen, sluta, flyg, gör det. Woho, vi fick den. Nice, vi fick 10 skills. Soft success. Fan vad nice hörni. Oh my god, Regina käkar chicken nuggets till lunch. Vad är det här? Vad lyxigt. Jag vill också ha chicken nuggets till lunch alltså. Jag måste svara henne och säga att jag är jätteavsjuk på henne. Hur mycket fans fick vi? Oh, kolla! Nice, 8000, det är bra hörni. Då behöver vi lite till. Vi närmar oss nya festivaler varje dag. Det känns skitbra, det känns skitbra. Ja, vi har fått vår... Nice, vi har kommit, holden har kommit. Satan är soft. Alltså den nya Ferrari dock är så fin. Vi ska få fort där. Kolla vad fin den är! Den är så fin, den här rackabajsa bilen alltså. Den är skitsnygg, jag tycker om den här paintjobb alltså. Jag ska inte ljuga. Det är ett fint paintjobb. Det är faktiskt jättefint paintjobb.
Sweet. Måste vara en ny barnfile också. Hur nice som helst. Det får vi gå och checka in. Bra grej hörni. Riktigt bra grej. Vad är det vi har för framme? Vi har en... är det en driftgrej? Ja, den vågar inte vi köra. Men den här lilla saken, det är en sån här beauty spot. Det är shipwrecks. Silver Sands shipwrecks. Oj, jäklar, jag kommer förbi dem med kläderna någonting för att köra oss. Farlig. Livsfarlig. Ah, fint alltså. Silver Sands beach. It's just indecent, isn't it? I wouldn't even be game to set foot on that sand. I'd get it all dirty. Cool. Jättefint ställe. Jag gillar det, så kul att alla hoppa sånt. Kul att vara stuntar ut där med det galna trofträcket. Vi får dra dit med vår egen bil en dag och bara testa och köra lite. Eller så bara köper vi en trofträck. Det är alltså inte bara att köpa en trofträck. Vi har ju vår Ford Raptor som vi fick i gratisbilen. Jag vet inte varför vi... Tjena, det kom. Jag vet inte varför vi fick den, men fett nice. Har ni sett på en sak? Vi pimpar om den här bilen och lackar om den idag. Och vi har redan lyckats mangla den. Alltså, det är hemskt, det är hemskt. Hur tror du? Tack så jättemycket för att du har sett. Glöm inte att trycka på like-button om det. Så ses vi nästa. Rise Entry.